morgon allihop, jag har precis vaknat, klockan är lite innan 9, vilket är tidigt för mig måste jag säga. Det var lite kyligt ute så vi går in igen. Idag har jag en superrolig dag framför mig, jag ska nämligen gå till EF språkskolor och kolla lite på deras lokaler och vara med på en lektion. Den här videon är i samarbete med EF, jag ingår i ett samarbete med dem nu och ska göra 3 videos tillsammans med dem så att ni ska få hänga med på det och förhoppningsvis bli inspirerade att komma och plugga i Paris. Jag vet att det är väldigt många som typ nästan dagligen skickar privatmeddelanden till mig på Instagram och skriver här på YouTube att de är intresserade av att flytta till Paris men vågar inte riktigt ta steget och undrar vart man kan plugga och vart man kan bo, vad det kostar och allt sånt där. Så jag tänkte att den här videon kan hjälpa er lite med det. Så nu ska jag bara göra mig i ordning, sen ska jag köpa en liten kaffe på vägen och så ses vi på EF. Idag är det så härligt väder ute, det har varit ganska regnigt de senaste dagarna men idag är det ganska varmt. Jag har bara på mig en tunn jeansjacka över min stickade tröja och det är blå himmel, alltid något. Okej, så här har vi mitt absoluta favoritcafé, ni känner säkert till det, Café KB. De har jättemycket uteplatser så det är perfekt att sitta här på sommaren och våren men även typ idag när det är fint väder. Och så har de en jättegullig sån här karusell som brukar snurra, det brukar vara en massa barn som leker. Men så jag tänkte ta en liten kaffe to go. Så nice, det är en gammal kollega till mig som jobbar på det här kaféet så att han bjöd mig på kaffet, han gör det ganska ofta. Så jävla värt! Skolan ligger så centralt. Precis där i hörnet är Operan och Galerie Lafayette och skolan ligger ner här. Alltså det är så fult att ha den här masken under hakan, jag orkar inte. Så det tar typ 10 minuter att gå från mig och från det här kaféet, vilket är så nice. Vet ni, jag placerar så kan ni prata lite. Kanske jag ska säga, ni undrar kanske varför jag ska gå till den här skolan för att jag kan ju redan franska. Ursäkta för alla bilar. Franska är som sagt redan på en ganska hög nivå men det var den ju inte när jag flyttade hit vilket är nästan 3 år sedan nu, vilket är helt sjukt. Så det här är mer för att visa er hur man kan börja när man har lust att flytta till Paris. Och det som också är så bra är att de har en väldigt bred nivåskala så att man kan komma som helt nybörjare. Till exempel alla de som valde spanska i skolan för de tyckte det var lättare och sen så insåg de att de ville flytta till Paris. Jag känner massa som har gjort det som bor här nu. Så antingen kan du börja helt från noll, du kan även börja liksom från en medelnivå om du till exempel som jag har pluggat franska i skolan men kom hit och bara bonjour, je m'appelle baguette. Och det var typ det. Så att, och sen så har de även mer avancerade nivåer för de som kan lite till. Så att jag skulle till exempel lära mig av att gå på en avancerad kurs också. För att det finns ju massa grejer som jag fortfarande inte har koll på. Sen i eftermiddag ska jag träffa en kompis på en fika. Jag vet inte riktigt vart vi ska gå. Jag jobbar ikväll så det kanske blir Marais, vilket är ett av mina favoritkvarter. Eller så blir det någon annanstans. Jag har lite lust att gå till Palais Royal, vilket är min favoritpark. Gud, jag bara, jag älskar allt. Så fint! Gud, det här är så typiskt franskt, så gulligt. Så här verkar det vara. Regardez la partie A. À vous, c'est parti! Okej, så där nu har jag precis kommit hem igen. Jag är varm som vanligt. Men jag tänkte återkoppla lite snabbt hur det var på skolan. Först och främst så kan det vara bra att veta att de har både språkkurser som är mellan 2 och 11 veckor. Eller språkprogram som är mellan typ 2 och 11 månader eller sånt där. Man kan välja lite hur länge man vill gå och det är ju verkligen perfekt för alla som inte riktigt vågar ta steget att flytta till Paris, inte riktigt vet vad man ska göra, så är
just en språkkurs med EF verkligen toppen. Jag vet i alla fall att precis när jag flyttade hit så kände jag mig verkligen superosäker med franskan. Och då tog jag en språkkurs med en annan skola som var i 2 veckor. Och det var liksom själva idén att ha en språkkurs var verkligen skitbra. Det rekommenderar jag 100%. Men den skolan jag gick på var inte jättebra. Jag kände inte liksom riktigt att jag verkligen lärde mig, utan det var mer att man typ satt och var förvirrad i några timmar. Vilket inte var målet liksom. Men den här lektionen jag var med på nu var verkligen så tydlig. Alltså lärarna verkar så himla duktiga och hon kunde allas namn i hela klassen. Och jag vet inte hur länge de har gått, men det var verkligen så här supersnabbt. Alla svarade på frågor. Att gå en sån kurs bara i liksom en månad precis när man flyttar är jättebra för att verkligen komma in i språket, eftersom att jag vet att det kan vara en grej som liksom tar en tillbaks lite, för att just i Frankrike som ni kanske vet så är de inte jättesugna på att prata engelska, så att det är en fördel om man kan franska lite. Och det som också är bra är att de har värdfamiljer man kan bo i, och där kommer man verkligen in i den franska kulturen. Freja bodde ju i en fransk värdfamilj när hon gick i gymnasiet, och jag var där och hälsade på henne, och det är verkligen så bra att göra så, för att man blir tvingad att prata franska med föräldrarna och om det finns syskon. Man lär sig om deras kultur, deras matvanor och allt sånt där. Sen har de även studenthem om man föredrar det, vilket också kan vara skitkul för att träffa lite folk. Sen något som verkligen är så bra är att ES språkskolor är CSN-berättigade från att då att man har fyllt 20 år, vilket är så bra, för att det kan ju vara lite kostsamt att gå en språkkurs. Men om man har CSN så blir det ju lite lättare. Och det kan ju hjälpa en att liksom faktiskt våga ta klivet och flytta till Paris. För att jag vet att jag hade mycket liksom frågetecken på vad jag skulle göra. Så här, ska jag jobba? Ska jag plugga? Ska jag bara chilla? Har jag tillräckligt med pengar för att göra det? Jag vet inte. Så att ha ett mål, liksom jag ska åka dit, plugga i si och så många veckor eller månader. Och ha det redan CSN-berättigat är verkligen en så bra fördel som jag önskar att jag kanske hade gjort precis när jag flyttade hit. Och om det faktum att den är CSN-berättigad inte var tillräckligt bra för er, så kan jag även erbjuda er 15% rabatt på en hel språkkurs som är Stephanie 15. Den kommer stå länkad i beskrivningen tillsammans med en broschyr om de olika kurserna och om en tävling där man kan vinna ett stipendium. Så att allt det kommer vara länkat i beskrivningen. Jag rekommenderar verkligen att ni använder 15% för att det gör en ganska stor skillnad på totalsumman. Men nog om det för nu, jag tänker vi kan prata lite mer om det sen eller i nästa EF-video. Jag måste nu plugga lite och käka lunch, och sen ska jag som sagt möta upp min kompis Hanna. Det här är så gott, och typ den enda riktiga rätten som jag kan laga. Det är en, det ser inte så jättegott ut, men det är en linsgryta med tomatsås, kikärtor, lök, lite kryddor. Så nu har jag pluggat lite och bytt om. Det var lite varmt förut i det jag hade på mig med stickad tröja, så jag bytte till en hoodie. Jag ska ändå jobba så att det är smidigast så. Och nu ska jag ner och träffa Hanna på stan, så häng med! Okej, vi kan sätta oss här någonstans. Fan vad blåsigt det är. Jag ska upp dit. Det ser kanske inte säkert ut, men trust me it is. Jag har en bit väg kvar. Okej, då kör vi sista. Tada! Fint va?
video. Vi ska gå till Louvren nu. För att vi har aldrig, det här är så super random grej, men vi har ju bott här i 3 år. Och vi har aldrig tagit en bild framför Louvren. Och vi tänkte att nu är det inga turister. Nej. Så det kan vara lite kul. Och det som, alltså det är fan tråkigt att filma och ha mask på sig. Ja. Det är ingen som ser vad jag säger. Och det som... och för att när vi flyttade till Paris så var ju liksom det här vår vision av vad Paris är typ. Det var Louvren och Eiffeltornet och Triumfbågen. Ja, alla de och allt sånt där. Precis. Kommer du ihåg, alltså första dagen eller andra dagen så var vi och gick vi typ längs Gare du Nord. Och så skulle vi äta lunch. Och vi gick till något asäckligt billigt dåligt franskt ställe och tog såhär målfritt. Ja. Och någon tar, men liksom till Gare du Nord. Ja, sjukt mysigt. Men vi bara, åh det här är så Paris. Det här är via Lindläkt i Paris. Oj, coolt, då vill jag också göra det. Går det bra? Oj, det här var typ fint. Nej men för att sammanfatta så liksom var vi vid väldigt klyschiga grejer i början. Lite mindre än vanligt kanske för att Freja hade bott i Paris innan. Yeah. Det var ju typ du som visade mig, ja men Marie, mamma och allt sånt där när jag var hälsa på. Nu gör vi motsatsen för att vi visar er Louvren, vilket ni redan vet vad det är. Men i nästa EF-video så kommer jag visa mina favoritcaféer och parker och museer i Paris. Och det är bra. Men nu kör vi lite. Alltså sen så är det så att vi glömmer ju också bort hur jävla coola de här klischegrejerna är också. Ja alltså, det är snarare en del, alltså efter typ 3 år nu. Det är nu vi är tillbaka, så alltså, jag vet typ åka till Eiffeltornet och titta på det och bara wow. Alltså såhär man, titta på det här. Man kan inte tröttna på det faktiskt. Nej. Fan vad coolt det är ändå. Det är helt enormt. Är hela det här Louvren, Fia? Ja. Där också. Alltså ser ni det här hörni? Nu tror vi bara att vi är 100% nya turister. Vi ja, så två blonda tjejer som bara... I promise we're like... Police. Yeah. Eller nej. Okej. Okay. Lite mer så... Lite mer... Stopp! Stopp! Oj, jävlar! Ja, vänta. Så! Wee! Nu har vi gjort det. Känns bra. Och checkat på bucket list. Och för att avsluta den här videon tillsammans med EF, masken alltid redo, så tänkte jag berätta lite om hur vi tog steget att våga flytta till Paris. Och för oss så var en trygghet att liksom vi hade varandra. Vi flyttade tillsammans. Men jag kan tänka sig att man får ungefär en liknande trygghet om man typ har bestämt, alltså man ska till en skola med EF till exempel, för att då hjälper ju dem en med allting, hela flytten och omställningen, och man känner sig inte själv för att det finns andra där. Mm. Och man har liksom ett schema. Precis. För att vårt problem när vi flyttade var att vi liksom inte riktigt hade någon plan. Vi hade liksom ett boende, så kom vi dit och bara now what? Typ. Ja. Så att, men man får helt enkelt bara typ ta hopp. Vet du, take a leap. Det går inte vara hur planerat som helst, hur förberedt som helst. Nej. Alltså, och vi var väl bara trötta på livet hemma i Sverige och ville prova något nytt. Paris är liksom inte så långt borta och det är inte så stor skillnad liksom från hemma, bara det att det är mycket bättre. Ja. Att med det så tänkte jag avsluta den här vloggen. Kom ihåg att använda min kod för att boka er en kurs med EF. Det är verkligen the moment att göra det, för att då kan ni ändå få en ganska bra rabatt. Ja, det ska jag säga, det blir bra. Ja. Jag skrev till en tjej på Instagram som bara, vet du några bra språkskolor i Paris? Jag bara, you will see. Och även länken till stipendiumet. Så hörs vi i nästa video. Kom också ihåg att följa oss på Instagram. Freja.Zettergren, Stephanie.jh. Subscribe, like this video. Lots of love, bye.